Så. Blir det. Ja, nu ska vi köra Minecraft. så börjar. Okej, här är jag. Det är vårt hus. Spelar lite. Jag är happy. Happy. Okej. Ja, det är lite svårt. Jag tar lite kött och lite pickavsvärd. Okej, nu ska jag bara gå och haffa lite kaniner, som du säger. Ska du gå och haffa kaniner? Jävla djurplågare. Jag ska. Oh my god. Jag lägger den typ Jag hatar kossor. Inte kaniner. Så skulle man säga på Happy Birthday. Yeah, happy. Oh my god. Jag ska gå och hugga lite sten. Tack för det, Christian. Jag ska gå och hitta en grop. Där, Åh, där. Där Finns en grop. Du brukar alltid vara där. Jag fattar inte varför. Mycket bättre. Jag ska typ bara hugga typ tre. Tre stycken. Tre, så. Ja, 3, just det. Vad gör den där? Just det, jag skulle gå och haffa lite What are you kanin. doing? Den dunger. Förna? Så. Ja, visst, kom in Petrus. Okej, tills jag försöker koncentrera mig där knapparna. Så. Jag ska fucking få dig. Okej, där finns mer. Åh, vad mycket jag kommer haffa. Pitti. Jag vet, jag ska lägga framför skärmen där. Jag ska gå lite efter mer kaniner. Varför? Jag ska gå och haffa dem. Finns. Shit, det börjar bli natt. Fan. Smyg. Attack! Dun. Kör, ta! Kör! Så. Jag tror det var bara den. Vänta, jag tror det finns mer. Vänta, jag ska tända lampan. Nej. Jag kan tända lampan. Nej, det är lugnt. Jag kan tända. Nej. Jag kan tända lampan. Det är någonting Låt virus. vara Petrus. Låt det vara. Jag ska bara lite så långt jag vill. Vad är den? Den brukar vara... sidorna. Paulus, när du kollar sida på den. Fan! Paulus, alltid när... Fan, okej, hejdå! Så.